Vad sa du? Vad som gör där borta, menar du? Ja, det pekar lite. Vrider man nu bilden runt om så ser man vad vi pratar om. Ja. Det är liksom lite nytänkt. Ja. Oh. 30 år yngre mage som jag. Jag tänker att det måste hon ha rädd. Nej, men kaffe och en bulle nu tycker jag. Ja, vi är värda. Det tycker jag också. Ja. Det är enormt mycket värda det. Ja, det är rätt så fint. Ja. Ska vi lägga ut det här sen så folk kan se när vi fikar? Nej, men det är det jag menar. Så... ja. Hur lyckliga vi är. Ja, men det är onödigt. Det är bara du som kommer. Peka ut folk. Peka ut folk. Ska man inte göra det? Peka och gör det bakom ryggen. Nej, och inte fram kameran heller när den går. Har du upp ljudet? Säkert det? Ja, det är klart den. Du redigerar den där lilla. Ja. Mer jobb. Ja. Ja. Kan jag bara hela, tror du? Ja, det. Är det. 1.34, det är långt. Alltså, 1.5 minut är ändå väldigt mycket på 1.5 minut. Mm. Jag har lite mjölk där. Ja. Ja, lite så kan vi... Ska vi skåla här in i den så? Skål! Samma lov! Ja, fattar det? Fattar. Se omkring, titta runt omkring nu och snurra på bilden. Det är fantastiskt där nere ju. Det är fint! 360. Oh yes, man. This is Sweden. Summer love. Summer love. as we say in Sweden. As we say in Sweden, it is summer love. July. Falsterbo. Falsterbo. Mosa. Nej, inte riktigt soligt. Nej, det är lite busy. Det är skit vi har. Svettigt.